Hej, jag heter Darja Isaksson och jag ska få prata på Nordic E-commerce Summit. Det som jag hade tänkt att vi kunde prata om, det var det här. Min son är 2,5 år och som alla andra 2,5-åringar spenderar han en massa tid på YouTube. Han använder iPhone, iPad och mus. Min 8-åring vill shoppa virtuella kläder och virtuellt smink på Stardoll. Det är hon inte ensam om. Där hänger också en massa mammor som lägger mera pengar på samma saker. Min mormor är 85 år. Hon använder en iPad och skypar för att hålla kontakt med släkten. Det som jag tycker att vi behöver prata om, det är: tycker du att den här shoppingbeteendena är konstiga? Är det underligt att man vill lägga pengar på virtuella bord och kläder? Tror du att min mormor är ett unikum och att vanliga 85-åringar inte gör sånt här? Då behöver vi prata. Varför är det här viktigt? Hur påverkar det din affär och varför kommer du att bidra till att rädda världen? Jag hoppas vi ses på Nordic E-commerce Summit.